Hejsan, hejsan! Hallå allihopa! Välkomna tillbaka till familjen Åkerstrand. Åkerstrands härliga kanal. Precis. Och det är dags för en sprillans ny video på kanalen. Såklart. Ja. Mm. Och idag är det söndag. Hopp. Och vad ska vi hitta på idag? Men vi åker på en liten utflykt. Åh, en liten roadtrip. Ja, vi tar en liten tur i Bergslagen idag, tänkte okej. Vi. Okej. Mm. Så vi åker nästan lite norrut, eller? Vi åker norrut. Ja. Vi kommer att åka förbi Lindesberg. Oj. Och förbi Guldsmedshyttan. Oj. Ja, då är vi ju långt upp. Det är säkert Kopparberg. Ja, precis. Nej, inte så långt. Nej. Någonstans mellan Storo och Guldsmedshyttan. Ja. Ska vi ta och svänga av och hitta ett litet besöksmål. Mm-hmm, vi har inte varit där, så att det blir nytt för oss också. Ja, du fick lite inspiration från Insta, va? Ja, men jag tror att det var om det var Bergslagens Instagram-konto, ja. Tror jag. Mm. Det låter lite spännande. Ja. Och innan jag får kramp i armen så in och tryck det där vanliga som Felix brukar säga. Precis. Så packar vi väl ihop i bilen. Ja, vi fixar en liten picknick, vad heter det? Picknicklåda. Ja, jag tror det blir en liten repris. Kan bli. Mm. Och så rullar vi lite norrut. Ja, varmt välkomna tillbaka så ses vi alldeles strax igen. Mm. Sådär hörni, då är vi i Rosvallslund som ska då vara en gammal vikingaboplats som ligger då precis efter Guldsmedshyttan och innan man kommer till samhället Storå. Så vi tar väl och vandrar ner mot sjön och kollar vad vi hittar. Ja, men det låter väl bra. Ja, det låter bra, va? Jag blir hungrig. Jag är också hungrig. Ja. Vi har ju med oss lite picknick. Vi kör en repris på picknicken från Gulje. Yes. Så mot picknickplats. Ja. Nu har vi tagit en liten bit ner på vandringsleden här. Det är som en liten promenad man kan gå här. För det är en jättefin herrgård. Men vi har kommit till Rosvallslund. Som är då en gammal vikingaboplats. Som redan för vad stod det? 1200 år sedan så var det full aktivitet här. Som det står där, rika jaktmarker, lättbrukad jord och malmrika omgivningar. Som var jättebra förutsättningar för att bosätta sig här. Så man kan väl kika runt lite här och kanske springa på någon gammal vikingalik eller något. Kanske lite gamla mynt från vikingatiden. Jag vet inte. Vi går och tittar. Vi får utforska. Vi kikar lite på bosättningsplatsen som var en bit upp så och har kommit ner till något det här är ju lite modernare, men de kallar det för Vita vägen. Kan ni se varför? Det kan man nästan förstå. Ja, eller hur? Jag vill ha en röd väg. Du vill ha en röd väg, men nu är det Vita vägen. Den riktningen, då kommer man till Storå. Däråt hyttan. Just det. Ja, men vi ska väl ta och försöka hitta någon liten mysig plätt vi kan lägga ut vår filt och käka lite lunch. Äta. Ja. Nu är det lunchdags. Ska vi se vad vi har. Vi har en dricka till Felix. Eller rättare sagt en saft. Ja, det här kommer det lite från Subway. Vi har en dricka till Daddy. Det ställer vi där bakom.
en dricka pourmoi, lite smultron. Och mackor har jag. Vi gillar ju Subway. Och det är så smidigt att ha med ut på picknick. Det här är faktiskt bara min andra gång jag har ätit här. Ja. Men första gillar jag bra. BMT. India. Det är jag. Det är du. Då tar vi Italien. Jag lägger den där. Och en som heter Melt. Det lär ju vara du då. Japp. Och du får en servett med också. Ska vi se. Jag kan... Så. Och för mig blir det då en chicken teriyaki. Ja, men då tar vi lite lunch helt enkelt. Smakar lunchen då? Bra va? Ja, jättegott. Mm. Jag har en Italien BMT med massa salami och skinka och lite gott. Mm. Vad kör du för något? En Subway melt med skinka, bacon, ost och kalkon. Ja, vadå. Och jag har nästan ätit upp min teriyaki kyckling. Ja. Ja. Nej, de är riktigt bra Subway. Och som sagt, supersmidigt att bara ta med sig i farten så här. Mm. Och äta. Man står sig ganska länge på dem också. Det gör man. Och så slipper man kanske stå och laga något hemma. Ja, enkelt, liksom. Precis. Det är kul också att man får välja själv liksom, vad det ska vara för alltså, sallad och så. Och dressing. Ja, precis. Det finns mycket många valmöjligheter. Ja. Men vi fortsätter väl att njuta av macka och utsikten. Det gör vi, hörde ni. Där. Då har vi smält i oss våra mackor och njutit av utsikten över vattnet. Himla fint där nere. Det finns inga organiserade platser att sitta och sådär på, utan vi bredde ut våran picknickfilt och satt av njöt mackor. Nu börjar vi vandra tillbaka mot bilen faktiskt för att åka in och hälsa på hos Lindas föräldrar som är ute i sommarstugan. Vi åker lite och klappar lite bove och så får vi se vad vi tar oss efter det. Så mot bilen och så njuter vi av de sista metrarna av bosättningen här. Men då är vi försiktiga. Självklart är vi försiktiga när vi träffar dem och spritar och håller avstånd och sitter ute och klappar bove. Ja. Vi ska dra och käka lite Noraglass. Årets första Noraglass. Precis. Mm. Vi har hört rykten om att smaken ska vara, vad sa vi? Kola havssalt. Ja, det är nog första gången vi provsmakar det. Precis. Vi sticker dit. Mm. Thank you.
Men nu är vi tillbaka i bilen igen. Ja, just det. För jädrar, vad kallt det är. Vad kalla vindar det vart. Ja. Solen gick i moln och det är mörkt på himlen. Ja, det ser inte så ljust ut. Det är gott med glass. Ja, den är ju faktiskt fantastiskt god. Härligt. Nu är glassäsongen igång. Ja, och de har ju som sagt alltid vanilj och hasselnöt i deras grundsmaker. Alltid. Mm. Och sen en tredje special. Ja. Dagens, som de ändrar varje dag. Exakt. Är ni Nora så är det nästan brottsligt att inte prova... Ja, man får inte lämna Nora och inte prova Nora glass. Nej, precis. No, no, no. Och det kan vi göra på lite olika ställen i Nora också. Det gör jag. Det finns nog på tre ställen, tror jag. Ja, ja. Ja. Men vi ska faktiskt åka hem nu. Nu är det dags att åka hem. Ja. Först äta upp. Ja, först äta upp. Vi ska ta glassen. Sen och sen vi rullar vi hemåt. Ja. Och innan vi åker hem, Felix, vad... Tryck på prenumerera. Och tryck på ringklockan för att få notiser när vi lägger upp en ny video. Och om ni tycker att videon var bra, ge den en tumme upp. Ge den en sked. Ja, så tackar vi för den här gången. Gör vi. Så ses vi nästa fredag med nya äventyr med familjen Åkerstrand. Ha det bra! Hej då!